Tjena som monster, Terrius och jag kör en Hunger Game för första, för första gången på den här kanalen. Det är många som har frågat om en Hunger Games och jag har försökt och försökt, men jag lyckas aldrig komma etta. Antingen kommer jag typ två, tre eller sju eller femma. Det är de jag brukar komma på oftast när jag spelar in. Och ja, jag har bestämt mig för att jag laddar upp det bara jag kommer i topp 10. Så här har vi en gameplay och jag kör med kittet Viper, tror jag. Jag kommer inte riktigt ihåg vilket kit jag kör med, men jag tror jag kör med Viper. Det gör så att när jag slår någon så har de en, jag tror det är 40 eller någonting sånt procent chans att bli så här poisonad, att de tar damage för varje sekund. De blir så sjuka, men i alla fall. Så det är ganska bra kit, men egentligen gör ni inte så mycket damage. Det är mest så här, det är mest stressande, så de börjar ge upp och ja, typ väntar på det bara. Det är i alla fall så jag brukar göra när jag blir slagen med Viper. Jag brukar bara ge upp, för det känns som att jag kommer dö ändå. Men i alla fall, vi spawnades i en djungel. Det var inte särskilt bra, förutom att det finns coke beans, men annars är det inte alls bra att vara i en djungel. Om det inte fanns chokladmjölk så skulle djunglar vara helt onödiga. Så ja. Just det, tack för 40 subs. Jag är sjukt glad, jag har fått 40 subs nu för er som... Eller, jag sa ju nyss det. Jag har fått 40 subs, jag är sjukt glad och det kommer komma upp mycket mer videos nu. Jag har fått mycket mer, liksom... Alltså, det känns mycket bättre att ta upp videor när det är så många som kollar. Jag får runt 100 visningar på varenda klipp nu, det är askul. Så ja. Stort tack till alla er som kollat på mina videor också och subscribe på mig. Det hjälper mig verkligen. Nu ska vi gå och döda någon. Där borta har vi en skog, det är mycket skönare biom, så dit drar vi. Ingen som jagar mig. Vattenhåla, mysigt. Här har vi en snubbe. Nu trodde jag droppade den. Okej, ravine. Jag kanske borde tagit Thor eller Urgal. Jag känner mig mycket säkrare med dem. Men nu är det så här att jag kör med Viper, så vi får se hur det går. Hej snobbe. Hej snobbe. Vad gör du? Varför håller du en stick för? Okej, han ska ett halvt hoppa på mig. Viktig king. Pupi han var. Okej. I alla fall. Tack för 40 subs. Och vi har snart nått 50 subs. Och då kommer en liten special. Och jag har faktiskt tänkt över det där. För er som har kollat på min NVN mot Arvid. Jag sa att det skulle vara sjukt äckligt. Och jag har tänkt över på det där. Jag tänkte att jag skulle göra en äcklig grej, men jag fick en bättre idé. Jag tänkte att ni skulle få rösta fram vad jag ska, ja, vad jag ska göra i den videon som ni tycker är äckligt. Någonting jag ska dricka eller äta, förutom bajs och kiss och sånt där skit, för det är bara omoget och äckligt att ni skriver det. Så ja, till exempel drick ett ägg eller något sånt där. Bara kommentera det i den här videon, sen plockar jag en av er som jag ska göra. Så, det blir riktigt kul. Eller, inte för mig, men för er. Blir det kul att se när jag plågas. Den här killen ska också plågas. Åh, Swamp! Nice, nice, nice. Nu ska jag bara... Det känns som det är typ 90% chans att de blir poisonade, för... Ja. Där är två stycken hittills. Nu ska vi plocka mushrooms. 50 spelare kvar. Igår när jag körde Hunger Games så blev jag väldigt glad, för det var en av mina prenumeranter som körde Hunger Games och han liksom började snacka med mig och ja, vi teamade, det gick inte så bra, men det är i alla fall kul att se att liksom om ni ser mig på en server inte bara typ inte gör någonting, utan att ni liksom säger hej och sådär. Det är askul när man träffar sina typ subs på en server som man liksom inte känner. Det är askul. Nu ska vi... Nu har vi 25 av typ varje. Jag kommer inte ha plats för det i min inventory, så... vi har typ 6 stycken.
Det är allt jag har. Jag får göra lite mer sen. Det känns inte som jag behöver särskilt många fler. Faktiskt. Jo, nu kommer min inventory bli full. Så där lägger vi det istället för dirt. Och det istället för det och det istället för det. Och jag har inget stone sword än. Det känns inte särskilt säkert att det inte har ett stone sword. För alla andra har ett stone sword och jag har inget stone sword. Och då blir det inget bra, för då har inte jag något stone sword. Så där kör vi skit i mushrooms och sånt där. Nu kör vi hardcore. Ska vi bara gå runt och döda folk. Jag måste öka kompassen nu för sig. Sonny Hawkins, eller Sonic Hawkins. Hoppas han har stone sword. Jag behöver nämligen ett stone sword. Ja, vart är han då? Är han nere i ravinen? Nej, då hade nog den där iron ändå varit plockad nu. Jag stämmer på det där. Jo, han är nere i ravinen. Så han är inte Optifine heller. Det är bra. Nej, nu gör vi så här. Nu fixar vi ett stone sword för mig. Känns inte bra grund med ett wood sword så här långt in i matchen. Och det är ingen som jag har mött som har ett stone sword. Vad jag vet. Så där fixar vi en pickyxa. 29 spelare kvar. Det går ju bra det här. Och så. Då måste man upp och hugga lite trä också. Kul. Kul att göra. Inte så kul att kolla på när jag är nere i en mine kanske, men det är det jag behöver göra just nu. Jag är sjukt bra också på det här. Så där kör vi. Spelare. Det var ett får väl som högg gräs. Men inte var ett får, då är jag lite rädd just nu. Lite. Bara lite. Ja. Tar vi oss upp i den här hemska hålan. Och hoppas att ingen är monk. Nej, alla monks har blivit döda. Jo, Sherty. Vi får se till att... Jo! Nej, Sherty dog inte, han dödade. Så den där Sherty får vi inte gå på, för han är monk och jag orkar inte ha ett till svärd i hotbarn, för det känns jobbigt att inte ha. Alltså. Sonic Hawkins. Where are you, my little boy? Han grillar i en furnace. Det betyder att han har iron. Jag hörde så där XP-ljudet. Doing. Här har vi honom. Han är typ här nere. Är det här nere någonstans? Ja. Yeah. Sådär. Han hade massa mat. Grymt. Sen hade han massa onödiga saker också. Läder kan vara nice att ha faktiskt. Dirt tror jag inte jag behöver. Kyckling tror jag inte behöver. Vi sätter ut en crafting table och fixar en leather boots till mig. När vi känner leather helmet, det är coolare. Så jävla mycket coolare. Men hoppsa. Okej. Okay. Så här vill jag ha det. Alltså. Den hamnar liksom där, men den. Tack. Så, nu har vi jättelite armor. Sjukt bra alltså. Kommer vinna den här. Jag har leather helmet. Oh my god. I'm overpower. Nobody can touch me. I'm so overpower right now. Oh my god. Okej. Okay. Det börjar bli natt känns det som. Inte så nice. Inte lika bra. Nu ska vi tracka någon. Big Bang. 98. Är han också nere i ravinen?
Nej, bra. Det hade varit riktigt jobbigt. Kanske ska sänka ljudet så inte regnet överröstar mig. Sådär. Det var mycket skönare. Och jag vill också tacka alla som kommenterat mina videos. Jag inte känner mig helt forever alone när jag sitter och väntar på att någon ska kommentera. Jag tackar alla som kommenterar och som gillar mina videoklipp. Det är riktigt kul att se. Det är askul att läsa era kommentarer. Så tro inte att jag inte läser kommentarer. Jag läser varenda kommentar jag får. Jag tycker det är sjukt kul att göra det. Ja, men jag får inte så mycket kommentarer. Men ni som kommenterar, ni är grymma. Ni är bara bäst. Så ja, nu ska vi tracka här Big Bang. Nej, men nu bytte den bara för att jag klickade. Och jag slösar matchens dus, jag vet. Men jag måste få slut på dem. För de tar så mycket i min inventory. Apple. Han ville inte träffa mig, inte. Eller vart är han? Är han här under marken? Måste bara hitta hans namn. Jag har inte Optifine så jag kan inte se någonting. Jag tror inte ni ser något heller. Ifall ni ser något, kommentera nu om ni ser honom. Bra, tack för hjälpen. Nähä, hittar ni honom inte? Nej. Får gå vidare på Big Bang då. Big Bang. Han kommer typ ha fett OP-grej. Han kommer, han kommer ha Iron Armor, Iron Sword och massa potions. Och han kommer... Han frågar om team. Ja, vi kör väl lite Terrio style då. Vi får väl... Vart är han då? Han är här nere. Nu ska jag bara... gå ner då. Hoppas det är han som är här. Det borde det vara. Hur ska jag komma ner utan att dö? Min fråga just nu. Träpelare. Au. Så ja. Nu ska vi trolla honom lite. Eller jag vet inte, han verkar rätt schysst. Så jag får vara lite... Mushroom, stavade jag lite fel där, men... Jag har nog ingen chans att döda honom. Han får lite sånt här. Bara för att han är schysst. Om han dödar mig nu så blir jag arg. Han skriver, tror jag. You want pork? Gud, det här är spännande. Jag vet inte om han kommer döda mig eller inte. Okej. Han ger mig pork. Det är... Come to my hoe. Okay. I sure will. Nu stänger jag ner honom där. Där verkar han ha. Och... Nej, han hade bara en. Ja. En iron. Vänta lite allihopa. Så där, nu är jag tillbaka. Mina föräldrar kom hem och de ville säga hej och jag behövde stänga av micken. Nu får han inte döda mig.
Nu får han verkligen inte döda mig. Han kan fixa lite iron åt mig. Så då får vi vänta lite medan han minar lite åt mig. Han är ju riktigt schysst den här snubben. Och jag råkade slå honom, gud jag känner mig elak för det. Ja i alla fall. Så länge han inte mördar mig så är jag glad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jag kan inte räkna. En iron, jag vet sword. Yeah. Jag är grym på att crafta, jag typ missar allting. Jag är awesome på det här. Jag borde få medaljer i crafting alltså. Shit alltså, kung. Oh my god. Inventory swap på några sekunder. Shit. 10 spelare kvar, ja. Yeah. 9 spelare kvar, det här går ju bra ju. Jag har dödat 2 stycken. Det är inte värsta killing montaget, men tyst musik. Det är inte någon så här killing match. Det här är bara mer för skojs skull match. Jag kommer nog behöva döda den här killen senare in i gamet. Och det vill jag inte, för han verkar så schysst. Ja, men han fixar lite mer iron åt mig. Nice. Riktigt nice snubbe det här alltså. Finns mer iron där. Där. Och min brightness. Måste vi höja så ni kan se något också. För jag kom på att det är mörkare för er än vad det är för mig just nu. Undrar vad han tänker göra. Han får min helmet. Eller nej, det får han inte alls. Han har awesome armor. Det har inte jag. Skillad armor. Oh yeah. Han verkar ta all iron som kommer där. Så har han all iron för sig själv. Nej. Det var lite elakt. Han får den. Okej. Ja, nice. Alltså jag tänkte att jag kunde få någon av din armor, men nej, det går inte. Ah, jag hade redan. Men okej, thanks. Då kör vi då. Ta den armorna där. Vänta lite allihopa. Så här, nu är jag tillbaka. Min mamma ropade på mig. Hon ville att jag skulle komma. Det kan man inte göra mitt i en HG. Det funkar inte så. Det är bara liksom, det går bort direkt. Jag vet inte riktigt om jag litar på den där titansnubben. Nej, jag litar inte på honom. Well. Okej, jag får väl tro på honom då. Men han går på mig. Då är han död alltså. Då är han bara död. Han kunde inte lämna lite kol eller något. Nej. Det går inte för sig. Åh, visst. Och jag är slarvig att stava. För att jag ska kunna skriva fort. Vad gav han mig? Ah, han gav mig hans boots. Boots. Okej, vi går till fisen då. Jag kan inte göra någonting av de här 3 ironen. Jag vet inte om han listade ut det själv, men... han har jättemycket armor.
leggings, det heter väl typ, jag vet inte. Nej, det fick jag inte. Nej, det går inte för sig. Nu drar vi till feasten då. Nej, kan jag ha helmet? Okej. Kan vi inte ha två helmet? Då får jag ha den där. Nej. Nu tar vi oss upp. Stony. Det här är väldigt seg match. Ursäktar för det, men han ville teama och så blev det så här. Nu ska jag dra till feasten. Kommer inte riktigt ihåg hårdsen, men dit går vi. Dit går vi. Wow! Holy! Nu måste jag verkligen slusa slöta på mina mushroomstus. Fin Sverige. Vad var det? Minus 16 och minus 88. Fint. Då är det typ hitåt. Fyra spelare kvar. Det här går ju bra ju. Det här går ju alls bra ju. Minus 19 och minus 88. Crap. Det är en bra bit dit. Det är en väldigt bra bit dit. Nej, han dog inte. Tre spelare kvar. Yeah. Jag slösar på mina Martian Stews, like a king. Yeah. Oj. Minus 19 och dit. Nej, dit ska vi ditåt. Bara rakt ditåt. Wow. Här tog det slut. Tror jag. Nu är det bara rakt mot visen. Sådär, typ. Sådär. Vi kommer inte hinna dit förrän den börjar, men alltid varit ett försök, så. Den är i och för sig bara rakt fram, det går ju rätt fort dit. Jag är genom en djungel, okej, jag ändrade mig. Det kommer inte gå så bra. Okej, följer han efter mig, bra. En minut kvar och där uppe är snubben som vi ska teama med, tror jag. Eller? Nej, här var inte fisen. En minut i fist, då är fisen där borta, skulle jag tro. Akta sig för alla Thors. Och det där hålet. Så drar vi fram till fisen. Alltså, vart är fisen då? Det är en bit kvar. Kommer jag hinna? Ja, där framme är den. Holy feast. Finns det någon armor där? Oh yeah. Leggings. Bra. Sådär. Nu ska vi kasta ut allt skit. Oj, nu råkar jag dricka min mushroom. Diamond boots. En med diamond boots, diamond helmet. Det här går ju nice. De retar varandra. Så vi tar inte healing. Och inte ännu en healing. Va? Är den här killen inte på vårt lag? Okej, så då tar vi honom. Asenkelt. Åh, det är monken. Just det. Oh no. Nej! Woodsword.
No. Jag måste ta mitt Iron Sword. Bort med det där. In med det där. Okej. Finns det ingen strength? Diamond leggings. Ja, oh, det kommer hjälpa mig. Okej. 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 Åh! Monk! Jävel! Förlåt för svordomarna. Varför kastar du strength på han, din smartass? Eller nej, det kanske var damage. Jag är inte så bra på att se om det är damage eller... Sådär. Ja, vi tog honom! Yes! Okej. Nu ska vi se hur många wins han har. Ja. Nu bara. Wait. Okej, I'll wait. Nice, då här är min första Hunger Games-video. Där jag vinner. Eller det är inte säkert att jag vinner, men det går bra för mig. Sjukt glad, jag ska bara plocka upp den här matchen stun. Ja. Nu är jag glad. Jag ska också kasta ut lite skit. Jag har hjälpt alla, jag fick en assist på den där andra killen. Jag vågade inte gå på riktigt, för jag hade så lite liv. Jag behövde gå och fylla på Martians juice och sådär. Ja. Jag stavar jättefint här också. Får vi vänta ännu mer? Jo, det här är normalt. I believe I can touch the sky. Nej, nu ska vi. Vad gör han? Han går och rotar i alla kistor. Då ska jag slänga lava på honom. Ifall han ska vara så jävla dryg. Landa på marken, lilla gubben. Hur ska vi göra nu? Nu tar vi den här snubben. Jag orkade inte vänta längre. Undrar vad han har på sitt svärd. Han är monk! Oh no, he didn't. Han vinner den här fighten alltså. Han fick en combo hits där. Men i alla fall, tack för att ni kollade på den här videon. Och tack för 40 prenumeranter. Ja, jag vann! Så, tack för 40 prenumeranter och tack för alla som kollat på mina videor och som gillar mina videor. Jag älskar er allihopa. Ni var bäst, Och ja, jag vann den här matchen. Även fast han hade en enchanted sword. Jag kanske hade lite bättre armor. Nu tar vi suicide. Åh, så jävla skönt. Min femte win här. Okej, nice. Så ja. Vi ses nästa video. Ha det bra allihopa och hejdå.